Jag ska visa det här sambandet och jag ser här då att triangeln är likbent. Triangeln är likbent. Så basvinklar är lika stora. Så om den här basvinkeln är x, då måste den där vinkeln också vara x. Och vinkelsumman i en triangel är 180 grader. Alltså är summan av x, x och y 180 grader. Så x adderat med y är lika med 180 grader. Jag tar och adderar ihop de här två x:en så får jag två stycken x plus y lika med 180 grader. Subtraherar två x från båda sidor så får jag y är lika med 180 grader minus två stycken x. Så där. Och då har jag visat det jag skulle visa. Så jag skriver V, S, V. Vilket skulle visas?